from daylight into darkness. Så ta lite lugnt när vi kommer ut här. Så tänk på hastigheten. Så att vi tar civilpoliser bredvid oss också. Ja, jag kan lägga det ut i film. Nu att bilar kan svänga ut på den nu. De hinner aldrig se att du kommer. Så att då kör man jävligt lätt in arslet på dem. Så ska vi... Ska vi här vid Landvetter. Ja, det är 1000 meter kvar så det är hela backen upp. Som den här blåa jäveln flyttar på sig. Du filmar eller?